Hej elever! Den här hemsidan och alla instruktionsfilmer, de ska vara ett komplement till min undervisning. Det vill säga, när du känner att du behöver repetera något vi har gått igenom eller du kanske har varit bortrest eller sjuk, då kan du titta på de här filmerna. Hur många gånger du vill, de kommer alltid ligga uppe. Och det är perfekt. Ibland glömmer man bort till exempel hur man ska göra sitt svarvämne. Då kan man titta på filmen om hur man gör sitt svarvämne. Så kan du hoppa i filmen precis till den delen du behöver. Här på hemsidan så kommer jag göra fler filmer kanske och utveckla dem lite. Och jag kommer också att slänga upp lite pyssel och sådana där grejer. Så du kan besöka den lite då och då. Och jag hoppas att du tycker att det är sjukt kul att slöjda. För det tycker jag. Välkommen hit. Lycka till med slöjdandet.